Tjena, Erik från Nordic här. Idag ska ni få ett snabbt tips om ni ska ut på bäverjakt. Och det är att åka och kontrollskjut eran bassa på kort håll, säg 10 meter. I fjol på sista bäverjaktsdagen så bommade jag faktiskt på en bäver. Och det var under 10 meter, 8 meter kanske. Och ja, bäverjakten, det är ju en liten bäck rätt vind, så det kan ju bli väldigt korta håll. Och far och kontrollskjut på, ja, säg 10 meters håll, så kommer ni märka att ni kommer träffa lågt. Och med min bassa var kontrollskjut 8 meter håll, tog ungefär 5 cm lågt mot riktpunkten. Och jag ska visa er varför det gör det. Jag ska rita lite här, pipa här, sitter på en bassa. Siktet sitter ju ovanpå. Och om jag har en tavla här, 100 meter, som bassan är inskjuten på, går i siktlinjen rakt på. En rak linje. När vi skjuter kommer ju kulan att starta från pipan under siktlinjen. När den har lämnat pipan kommer den bara klättra uppåt, passera siktlinjen en gång och i en båge falla ner och sammanstråla med siktlinjen på 100 meter om vi är inskjuten där mitt i. Så här på 10 meters håll ungefär, eller kort håll, så kommer vi att träffa lågt. Så att den här kurvan kommer se olika ut beroende på kaliber och kula, hastighet och så vidare på kulan, men så länge ni har kikarsiktet monterat ovanför pipan så kommer ni träffa lågt på ett kort håll. Så att ut och testa, få en känsla för hur lågt det är och då kan ni kompensera för det. För man kan ju bli frestad på ett kort håll och skjuta på ett litet träffområde, och det säger jag ingenting om så länge man har tränat och har koll på hur lågt det tar. Så ut och träna, tänk på kulfånget och sen får ni skjuta en bäver. Tack för mig.